Hallo? Yay. God morgon och varmt välkomna. Alltså jag låter alltid som en riktig jävla rökkärring på morgnarna. Hello. God morgon på er och varmt välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Klockan är 08:42. Jag försökte gå upp lite tidigare idag än vad vi brukar göra. Gick inte så bra, men jag tycker ändå att 8:30 inte är jättefarligt faktiskt. Idag tänkte jag faktiskt för ovanlighetens skull att vi bara ska köra en helt vanlig vlogg. Hur länge sedan var inte det? Alltså det är helt sjukt. Jag minns inte sist jag vloggade helt vanligt. Så mysigt. Jag har inga speciella planer idag, så jag tänker att ni bara får hänga med liksom. Sitter vi på någonting kul. Hello. Hej. Är du en söt tjej? Mother and daughter. Hello. You're very cute. You're a very, very cute dog. Oh my god, kolla på det här. Nej men alltså, du är så söt. Wow. You're such a long dog. Wow. You're so long. How can you be all this way? Jag och Sebastian kom hem från Skåne igår. Vi var där med Elin och Erik, som är min bästa kompis och hennes pojkar. Och hans familj, det var jättemysigt. Jag tänker att medan jag sitter här och dricker upp min sista juice, så kan vi köra en liten lägenhets update. Nej men alltså, jag har fått dagligen frågor om hur det går med lägenheten och helt ärligt, skit. Alltså så här, just nu är vi i en twist med hantverkaren. Surprise, surprise, det kunde man väl förutspå att vi skulle hamna i, känner jag. Och twisten är ju uppenbarligen då att vi tycker inte att de har gjort ett bra jobb, de har inte gjort klart sitt jobb, men vill ha fullt betalt för jobbet. Och då sa vi, appapapp, det går vi inte med på. Och jag tänkte att jag kan visa er runt i lägenheten lite och bara visa saker som vi har hittat som vi framförallt inte är liksom nöjda med. Och sen vill jag inte prata mer om lägenheten. Förrän det typ är liksom fixat och klart, för nu, just nu ger den här lägenheten mig så mycket ångest. Alltså så här, vi har bott här i snart, vi fick tillträde för 2 månader sedan och har väl kanske bott här i 1,5 månader eller något. Det går ju liksom bara att sitta här. Alltså det är ju det liksom, om jag är hemma en dag, vilket jag har varit mycket för att vi måste ju fortfarande fixa här och jag har liksom jobbat och sådana grejer, då är det bara att sitta här hela dagarna. För i soffan ligger våra tv-apparater väldigt temporärt. Just nu är vi i den typen av twist där vi har saker som vi måste åtgärda, men vi kan inte börja åtgärda någonting förrän vi har löst det med hantverkare som gjorde de här felen från första början. Så vi har en kille som ska komma, han som gjorde badrummet, han ska komma och hjälpa oss och liksom fixa de här grejerna. Och det är stora grejer, det är det värsta. Så fort vi bara får ett OK liksom. Men innan det kan vi liksom inte göra någonting här. Men jag måste säga det, alltså sånt jävla stort tack för allt stöd. Alltså ni är så många som skriver och bara stöttar mig i det här. Det känns så himla skönt. Och sen så är det en tjej specifikt som har kommenterat på 2 videos tror jag det är. Och bara så här påpekat, vilket jag tycker är bra, bara så här påpekat att så här, men har de verkligen använt ordet lova typ, eller har de verkligen sagt att de lovar att det ska vara klart det och det datumet? Och precis som jag svarat till henne, ska jag svara till er nu. Nej, det är klart att de inte har liksom kört pinky promise på att det ska vara klart ett visst datum, men de har liksom garanterat oss, och de har ju fortfarande sagt ett datum. Och alltså jag antar att de inte ska behöva säga jag lovar att det är klart den, jag vet inte, 20 juni, utan att det ska räcka med att de säger det är klart den 20 juni och det är ett löfte, alltså så. Jag vet liksom inte ens vart jag ska börja, alltså det är så mycket. Vi bestred ju fakturan såklart som vi fick skickade till oss,
och gjorde så här 28 punkter på varför vi inte skulle betala den fakturan, och det var inte ens allt liksom. Till att börja med, så här, det här är inte så snyggt till exempel. Och det här är sånt som de liksom skulle åtgärda. Alltså vi bad dem att fräscha upp dörrkarmarna, och då skulle de liksom spackla, slipa, måla. Och de har ju bara målat rakt på liksom allt som redan var så slitet, och det är inte snyggt. När de har slagit tillbaka den här så har de gjort massa kantstötningar hela vägen runt i väggen. Här kanske ni kan se. Är inte golvet helt iklickat, det är en glipa här, och det ska det inte vara. Absolut inte. Och även på det så är det massa skarvar. Alltså att man så här, om man drar naglarna så fastnar man liksom, och det ska man inte heller göra. Här uppe har de, det syns nog inte så bra på kameran, men de har inte målat tillräckligt här, utan det är för tunt lager så det lyser igenom. Här är det liksom ett hål bara i väggen som de skulle spackla och slipa och fixa. Har de gjort det? Nej. Sen är det bara väldigt mycket såna här grejer, att de har satt liksom socklarna ojämnt. Vilket är väldigt tråkigt och fult. Och så har de inte ställt undan efter sig. Det är, som ni kanske kan se här, glipor mellan socken och golvet. Roshi, what are you doing? Här inne i garderoben är det faktiskt ganska bra, måste jag säga. Förutom, här, vi har inte heller kollat igenom golvet. Gud, vilken skärmig vinkel. Vi har inte kollat igenom golvet här. Så vi ska ta hit en golvläggare som får kolla igenom det och se så att det är lugnt. Och jag glömde visa också, i vardagsrummet så går inte golvet hela vägen förbi socken liksom, på ett ställe. Så det är en glipa mellan golvet och socken. The main här inne är att de har sågat i socken här helt ojämnt. Här har de liksom förstört socken på sidan här, och ni ser ju, de sitter ju hur ojämnt som helst. Men det är också liksom bara väldigt, väldigt mycket glipor mellan, som inte är alls snyggt, för det blir ju såhär skuggor. Men det var det värsta här inne. Sen har vi också bara att de så här har satt på en trasig list här. Och sen, det här vet ni redan, hela panelhistorien, vägghistorien. Och så har vi liksom hittat mer att de inte har, här är det så här vita prickar, och det är för att de inte har målat tillräckligt tjockt lager så det lyser liksom igenom. Och så är det typ i hörnen här och så också. Och så typ små saker som det här, att det är så här spackel som de inte liksom har, alltså de har bara lämnat en chunk typ med spackel här. Lämnat det helt skitigt här. Alltså de har inte tagit bort, och det här är liksom målarfärg och spackel och grejer. Och även om vi ska lägga mikrocement eller liksom inte ha det här, så får ju inte de så här anta det eller typ skita ner det ändå. Här har de målat så att det har blivit så här glipor hela vägen så. Jag tänker att vi sparar det värsta till sist. Här inne, här har vi fått i ordning väldigt bra faktiskt. Det är väldigt skönt, men här också är det ju saker, alltså verkligen har synpunkter på, men det är liksom minsta problemet, för där inne bor vi ju inte. Här inne däremot bor vi väldigt mycket. Ser ni här? Det här är så här bubblor som går så här. Här har de stött i. Och det är såna bubblor där uppe också, men de var väldigt svåra att få med på kameran nu. Alltså, det finns synpunkter typ precis överallt. Alltså typ bara hur de har målat panelen, hur de har målat här. Att de har lämnat kvar tejp på många ställen liksom. Och sen att alla fönster och dörrkarmar är jättedåligt gjorda. Alltså extremt dåligt gjorda. Men det här är fan det värsta. Och så där är golvet i hela köket och hallen. Så bra. Och sen har de ju på det också, jag ska se om ni ens kan se en liten del av den. Ser ni att det går en repa här över vårt nya golv? Den repan sträcker sig från där hela vägen till kylskåpet. För någon som uppenbarligen inte är smartare än kylskåpet själv har släpat det över det nya golvet och lämnat två långa repor hela vägen. Men hantverkaren sa att han skulle ringa idag,
så ska han och Sebastian gå igenom allting, så hoppas vi att det kommer fram till något bra. Och det är jättefint väder ute och jag kan inte vara ute på balkongen för att de har lämnat det helt jävla skitigt. Jag kan få se hur det ser ut. Det är så här sågspån och skruvar över hela, och så står det en tvättmaskin där som de andra hantverkarna ska få ta med sig, men de har inte haft plats och möjlighet att ta den. Men my summer is soon over, please take it. Och här är alla grejer som de ska sätta tillbaks när de liksom har tagit bort dem, men det har de inte gjort. Någon har bytt så här telefonskal eller så här glas typ. Jag tror att ni förstår frustrationen kring allt det här. Men det är bara att försöka hålla humöret uppe. Han vill bara komma igång liksom och fixa allting, såklart. Och vi kan inte beställa några nya grejer heller, för vi kan inte ställa någonting någonstans. Jag hatar verkligen, alltså jag är trött på att ens prata om lägenheten typ. Det vi förresten kommer behöva göra, det är det som jag inte sa ens. Det är det som är det värsta. Att det vi kommer behöva göra i hela hallen och köket är att riva upp allt golv och lägga typ flisspackel under eller någonting. Usch, nu blir jag så här. Men nu släpper vi det. Nu ska vi gå vidare med livet. Jag tänkte bara låta maten smälta lite. Och sen tänkte jag gå ut med Roshi och jag tror fan att jag ska springa lite. Men jag ska låta maten smälta lite, bara sitta här och kolla lite på telefonen och sen drar vi ut. Det är fint väder ute. Man måste ju njuta lite. Alltså ska jag alltid stå och nuta en lite. Oj. Blev du rädd för det? Visste ju att jag stod här. Alltså hon är i spökåldern så mycket nu. Alltså hon vaknar varje natt. Alltså kanske så här minst typ 2 gånger och bara börjar så här morra, skälla för att hon typ hör ett ljud. Jag är så trött på det. Det blir inte att löpa. För att jag insåg att jag kommer aldrig kunna löpa med alla grejer jag måste ha med mig, för att jag måste borsta Roshi också utomhus. För hon hårar som en galning. Och om jag ska med kameran och mobil och allting, så är det skönare att bara ta en lång, trevlig, härlig, mysig promenad. Vad säger du om det? Fröken? Det är du. Jag är en helt ny människa nu. Hej, Johanna heter jag. Det är bara kul. Och gud, alltså det här balsamet. Jag köpte något nytt balsam och det luktar fan helt jävla fantastiskt. Magi. Nu ska jag slänga ihop lite lunch och min fantasi när det kommer till lunch just nu känner jag är extremt låg. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men jag tänker att vi tar en kik i kylen och kollar vad vi har. Jag ser att vi har grädde, jag vet att vi har soja. Vi har oliver, jag har kornbitar och pasta. Så jag tänker att jag ska göra, jag har curry också, så jag tänker att jag ska göra en liten korn, oliv, curry, soja, grädd, pasta.
har vi det färdiga resultatet. Och jag är så hungrig och det här doftar otroligt. Så jag tänkte bara sitta här, äta det här, kolla lite YouTube. Och sen så har jag faktiskt bett er att ställa lite frågor på Instagram. Här är min Instagram. Så då tänkte jag att vi kan ta en liten frågestund. En liten uppdatering typ. Okej, jag ska svara på, alltså jag tänker typ, vi tar, ska vi säga, 5 frågor kanske. Åh, jag har fått flera små frågor, hur mår du? Jag mår bra, alltså jag kan inte säga annat. Jag har kommit in på plugg till hösten som jag är jätteglad över. Lägenheten börjar ta form även om det är mycket liksom krångel och så på vägen dit. Men jag känner typ att jag måste typ vara positiv och se på allting. Alltså så här, försöka kolla på varje förändring som faktiskt blir för att inte gå under helt och hållet. Hur länge har du och Sebastian varit ihop och hur träffades ni? Vi har varit tillsammans i 7 långa härliga år. Och vi träffades genom... Jag har alltid vetat vem han är. Han har vetat vem jag är. För att vi dansade i samma dansskola. Och vi kallade honom för Snygg Sebbe. Så creepy. Men sen så var jag väldigt bra kompis med hans kusin. Så jag tror egentligen att det var via honom typ som vi liksom förde samman till slut. Okej, guilty pleasure. Alltså jag skulle ju typ säga att det är dokusåpor. Alltså Paradise Hotel, Ex on Beach och mitt guilty pleasure med det. Alltså så här, hur många kollar inte på dokusåpor idag? Alltså det är ju typ varenda jävla kotta det känns som. Men jag kollar om alla säsonger i princip. Alltså jag tror att jag har sett säsongen 2014, kan det ha varit det? När det var Saga Scott och Ylva, Jasse, Erik, Smile, Kian, alla. Alltså jag tror att jag har sett om den säsongen kanske 10 gånger. Alltså utan att överdriva. Så det är nog mitt guilty pleasure som jag tycker är lite pin, men väldigt kul. Jag skiter i det faktiskt, jag tycker det är asroligt. Jag tycker typ att det är skönt att ha på i bakgrunden, så nu släpper det. Kan du inte visa upp fler stylingsvideos på YouTube? Din stil är ju så trevlig. Gulledej. Jo, jag satt faktiskt och tänkte på det här om dagen att jag gjorde ju så här stylingsvideos och bara så här väldigt mycket moderelaterat förut väldigt mycket. Och det var ju det ni alltid ville se. Och alltid när jag frågar fortfarande vad ni vill se så är det ni vill ha. Men jag är väldigt dålig på att provide det. Så jag ska verkligen börja försöka göra lite mer strukturerade stylingvideos som inte, för jag försöker ofta så här baka in så här, ja men typ hauls och sådana grejer i en vlogg. Men jag tänker att, och då visar jag bara upp typ de plaggen jag har, men jag tänker snarare att jag kanske måste börja göra hauls, både sponsrade och osponsrade, och bara så här stylingvideos i allmänhet, men att göra dem lite mer separat. Hade jag tyckt att det var kul. Ni får gärna kommentera det i så fall. Om ni hellre vill, om ni gillar mer att det är inbakat i en vlogg och att man visar upp lite och då inte visar upp lika så här, ja men lika helhjärtat, utan att jag bara visar typ plaggen så. Eller vill ni hellre ha liksom separata videos som är så här stylingtips på typ fest outfits, stylingtips på vardags outfits och OSB. Kommentera. Jag och min kille vill skaffa hund, men båda jobbar heltid. Är det big no-no då? Jag skulle säga att det beror helt och hållet på. Alltså man kan jobba heltid, men att man jobbar olika skift till exempel. Och sen så kan man ju jobba heltid, men att man får ha med sig valpen på jobbet. Det är många som jobbar heltid men som skaffar hund, men då måste man bara ha en lösning liksom. Om man inte har någon av de lösningar som jag precis nämnde, så tycker jag inte att det är optimalt att skaffa hund. Okej, jag tänkte nu lägga mig här i sängen och redigera den här videon lite. Och sen så tänkte jag måla en tavla. Faktiskt. Okej, hörni. Jag har precis laddat upp allting. Tanken är att jag ska måla på vitt tyg. För att jag har en massa tyg hemma som jag aldrig kommer till någon användning av. Så då tänkte jag att då ska jag måla en tavla av det. Och så köper jag själv liksom träpinnar
träplankor och spikar ihop och gör en ram. Jag sätter liksom ramen så här en bit in och sen så viker jag över så att ingen liksom så här fin ram som ska synas, utan det ska bli mer som en canvas tavla typ. Och så har jag precis lagt upp allting här, tagit fram alla grejer som jag ska använda. Och så ställde jag mig och bara, men vad fan vill jag måla då? Alltså jag har verkligen ingen aning om, jag har, eller jo, jag har på ett ungefär koll på vad jag vill göra. Men det är mer typ färgmässigt och lite så här vilken typ av tavla, men jag vet inte vad. Och jag känner inte att jag pallar ställa mig här nu och typ börja så här chansa. Plus att jag kände att jag måste nog stryka det här innan jag börjar måla på det, för jag kommer nog inte kunna stryka det sen. Så jag packar ihop det här nu och skiter i att måla nu. Och så gör jag det en annan dag, men då kan jag göra en hel video om det istället och typ hur jag gjorde ramen och allt sånt också. Om ni vill ha det, så får ni gärna kommentera det nedan. Men det jag tänkte att jag istället ska göra är att jag ska sätta mig och kolla upp lite möbler typ. To this apartment. Så nu packar vi ihop allt det här. Jag tänkte, jag har suttit här nu och bara kollat inredning och så. Och så tänkte jag kan visa er vad jag har hittat som jag tycker om. Först ut har vi den här stolen. Alltså hur fin. Och den tänker jag att vi i så fall skulle ha i garderoben. Så antingen den eller den. Den här är också väldigt fin. Men den är lite gulare i rotting materialet här. Rottingen, vad säger. Den här golvlampan tycker jag är så fin. Och den tänker jag i så fall att vi skulle ha typ där i hörnet. Bakom soffan. Och sen har jag bara kollat upp massa rotting. För att jag vill göra, jag såg att någon annan hade gjort det här. En tv-bänk. Då beställer man den här, eller köper den IKEA-tv-bänken. Men det är, man köper med luckor som är i, som har glas, liksom en liten glasruta. Och så sätter man rotting över den glasrutan, eller på insidan eller så. Och det blir så fint. Och så tänker jag, kanske några sådana handtag eller någonting. Kolla på det. Vi behöver en tvättkorg. Och jag tänker den här kanske skulle vara fin. Men jag tänkte bara käka lite middag nu faktiskt. Och jag kommer bara värma på rester från lunchen. Så det är inte så kul. Men jag ska göra en jättegod efterrätt sen som jag fick äta i Skåne. Alltså gud, jag är så bra. Det här är Roshis favoritlek. Jag ska visa hur det blir om hon får tag mitt i leken också. Ni såg, hon spottar ut direkt. Okej, hörni. Nu tänkte jag göra den här lilla desserten, om man ska säga, som jag nämnde, som jag blev bjuden på i Skåne. Allt man behöver för en portion är en nektarin, lite citron, jag kommer använda hela, lite mascarpone och vispgrädde. Och det vi gör då är att vi skär den här nektarinen. Man skär först skördingen såklart. Så delar nektarinen på hälften och det är ju en kärna i, så det är bara att köra liksom. Försöka bryta upp den. Hallå. Nej men gud. Så, sen tar vi citronen. Så tar jag en stekpanna och lägger på lite medelvärme och så tänker jag att jag bara lägger lite olja. Och så kör vi bara ner de här. Och steker helt enkelt vår lilla nektarin. Man vill ju bara att den ska bli mjuk och kanske få lite stekyta typ. Okej. Jag ska erkänna att de här är inte helt genomstekta. Det kan jag känna, men jag orkar inte vänta längre. Så, man tar fram sin grädde.
Man tar fram mascarpone. Man tar en liten skål, en klick grädde, så mycket man vill. We ain't judging here. Mascarpone är någon typ av dessertmjukost. Och det kan vara väldigt gott faktiskt också att vispa in mascarponen i grädden. Men nu tänker jag att vi lägger bara vid sidan om. Gud, det här blir så mycket. Jag kommer må jätteilla sen. Totally worth it. Då ser det ut så här. Det ser än så länge bara ut som att jag har typ glass med grädde. Mästerverk, säger du det. Det är ju lite tuggmotstånd som sagt, men när den blir helt liksom genomstekt så blir den väldigt söt. Jag ska faktiskt lägga mig i sängen och käka upp det här och kolla lite YouTube. Så jag tänkte att jag avslutar vloggen här. Men tusen tack för att ni har hängt med mig idag. Det har varit så trevligt. Här uppe kan ni prenumerera på kanalen och här kan ni titta på en till video, så ses vi i nästa video.